Hur är det fan? Ja, det är bara bra. Hur är det med dig? Vad gör du? Herregud. Ja, jag vet faktiskt inte. Hej då. Snyggt kast, Torsten. Hur är du där? Men ska du ha ett nytt päron? Tack, Knut. Men har du tänkt på en grej? Alla bara knarkar. Ja, det har du rätt i, Torsten. De där och där och där. Där, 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 där. Och, men du, ska vi kolla? Ska vi testa? Vadå då? Det kan vi. Jag har fan det här. Ja, det verkar inte vara så farligt som du tror, men jag har lite här. Mm. Ja, jag ska testa jag och gå. Det där med knarket, men vet du, jag har en banan också, vill du ha den? Nej, den här var rutten, den här kastade jag. Ja, du förstår vad jag menar. Ja, men nej då, jag kommer fort. Hej då. Nu är det knark. Hej, Lena. Ja, hej Ned, kom upp. Varsågod. Tack. Nej, jag är inte nöjd på tjaffel. Välkom, lilla segerotta. Varsågod. Nej, inte när jag får en fin. Okej. Helme, kom upp. Jag vill inte ha knäcket. Ta lite bil. Varsågod. Men, aj. Det här är det verkligen som rör det. Ja, nu förstår jag vad det vinner. Ja, men jag tar den här med mig. Ja, precis. Man blir helt. Ja,
Ja, åh, jag tror det där var lite... Åh, jag dog.